Jag valde min utbildning för att jag alltid har varit intresserad av logistik, även om jag kanske inte alltid har varit medveten om det. Men ordning och reda och struktur och rätt sak på rätt plats i rätt tid har alltid varit någonting som har präglat mitt liv. Och efter 3 år som flygvärdinna så hade jag utvecklat en viss förkärlek till flygbranschen och alla dess utmaningar som den ställs inför. Så då kände jag att jag ville vidareutbilda mig så att jag kunde jobba i flygbranschen. Och när jag då började leta och hittade utbildningen flygtransport och logistik så kände jag att ja, men den här är klippt och skuren för mig. Jag valde Linköpings universitet eftersom att den utbildningen som jag pluggar är väldigt nischad och finns bara här. Jag valde den just för att det är flygdelen av den som jag är intresserad av. Och då valde jag LIU framför andra universitet med andra logistikutbildningar. Och att jag sen fick nära hem till mamma och pappa var bara en fördel. Min största farhåga inför att börja studera var matten. Jag var lite äldre när jag började plugga och hade därför inte läst matte på väldigt länge. Jag kände mig lite ringrostig och var lite oförberedd. Jag var inte alls beredd på det tempot och den nivån som matten skulle ligga på. Så det blev väldigt tufft i början. Men det finns hjälp att få och det löser sig på ett eller annat sätt. Jag har bland annat tagit hjälp av mattehjälpen som finns på LIU och också komvuxkurser. Så det löser sig i slutändan och det går bra. På min utbildning så får vi lära oss grunderna i logistik. Många har säkert hört ordet logistik men vet inte riktigt vad det innebär. För att kunna göra det enkelt skulle man säga att vi lär oss om rätt sak på rätt plats i rätt tid. Vilket jag tycker kan sammanfatta det väldigt bra. Vi får också lära oss väldigt mycket andra saker om industriell ekonomi, optimering och en rad andra olika spännande ämnen. Efter min utbildning så vill jag jättegärna jobba med någonting flödesorienterat inom flygbranschen. Att jag ville jobba just i flygbranschen visste jag ju redan innan jag började plugga och har nu efter snart 3 år på LIU kommit fram till att jag jättegärna vill jobba med antingen personalplanering eller planering av flöden på flygbolag. Campus Norrköping är ett lite mindre campus. Det är väldigt familjärt och det är väldigt mysigt att plugga här. Det ligger väldigt vackert till i stadskärnan i Norrköping, precis vid Motala ström. Vi har väldigt fina studiemiljöer och det är nära till både lärare och också till studenter på andra program som man gärna lär känna då. Så det är en väldigt fin sammanhållning vi har på campus i Norrköping. Det bästa med LIU är studentlivet och då menar jag inte främst alla de olika fester man kan gå på. Det är såklart också jättekul. Men när jag säger studentlivet så menar jag främst föreningslivet och de alla olika engagemang man kan vara med och engagera sig i. Jag har varit engagerad i att anordna mottagningen. Jag har varit klassföreståndare. Jag har varit med i LARM, Lintex arbetsmarknadsdagar. Och just nu är jag med i SOFF. Och under alla dessa engagemang som har överlöst varandra så har jag dels lärt känna jättemånga olika kompisar från olika program, sektioner och campus här på LIU. Och jag har också lärt mig jättemycket som jag inte hade kunnat lära mig i skolan men som kommer ha stor nytta inför mitt arbetsliv. Så att man via dessa engagemang kan lära sig jättemycket mer som inte bara är ren kunskap som man lär sig i skolan tycker jag är det bästa.